Ja, jag måste äta varannan timme. Kassapån. Pappa Gains. Ja. Men när jag bara gått upp i vikt så har jag börjat göra det så. Ja. Ja. Har du klarat ninja-vikten plus 70 nu? Jag är 72 nu, alla dagar. Oj, oj, oj. Ja, det var väl 3 år sedan, va? Ja. Nej, jag ska inte kasta sten i glashus. Jag har vägt 83,5 nu senaste 10 åren. Jag är ganska nöjd. Men kan inte du berätta om dina söndagsrutiner? Söndagen är ju... Vad är söndag för då för dig? Söndag är ju planeringsdagen. Ja. Ja. Tränar du weekly söndagar? New review. Nej, ingen... Jag försöker ha en skogspromenad. Ja. Ja, så den är ju... Men jag hade den ganska inrutad förut alltså. Gå upp det. Jag körde programmeringen på söndagar. Mm. Annars då. Så att halva dagen var liksom sitta vid datorn, programmera, svara på mail och lite såna grejer. Mm. Firmautveckling. Mm. Och sen så var det ju matförberedelser. Ja. Så inåt helsike. Så att då var det ju dels åka och handla först. Gärna på... Gärna med ryggsäck. Food. Så storförpackningar, jag älskar storförpackningar. Det ska vara stora stekar, det ska vara ordentliga förpackningar. Det är roligt då. Och sen så gjorde jag runt 20 matlådor. Jag vet att Marcus nu har tagit över fanan här faktiskt. Han är riktigt grym på förberedelserna. Ja, och jag vill inte tappa det, men det är ju lite mindre sånt nu. Men det är ju fantastiskt att ha den tryggheten. Det är ju lugnt. Ja, i matlådeväg liksom. Ryker det? Så kallt är det. Nej, men liksom att känna den att... Och jag äter ju fantastiskt mycket bättre när allting är förberett. Mm. Men det gick ju liksom på... Jag försökte optimera allting så att jag förberedde ju frukosten. Mm. Jag förberedde alla mellanmål. Mm. Jag förberedde både lunch och middag. Och sen du kanske... är alltså en inrutad rutin, eller? Ja, men jag var mer förut. Mm. Nu är jag ju sån loose cannon. Nu är jag lite wild and crazy. Jag gillar det, Marcus. Jag gillar den sidan av dig. Nej, jag vill tillbaka. Jag vill tillbaka in i mitt Excel faktiskt. Så har vi ju nu snart midsommar. Det är snart. Vad händer på midsommar? Vi åker till Falkenberg. Ja, just det. Springer på sanden. Ja, mysigt. Mm. Jag åker till Sörby. Också mysigt. Ja, också. Det får jag leva gårdsliv några dagar här nu med mamma och pappa. Och... Är det mycket mygg där? Nej, ingenting nästan. Det är sjukt. Ja. Varje gång jag ser de bilderna här, bara, åh, det ser nice ut. Men det är säkert jävligt mycket mygg. Nej, där. Men jag tycker inte det alltså. Nej, det är ju fantastiskt. Ja. Men vad med förr? Ja. Ja, med bronsar och sådär. Det kommer man på varenda jävla badplats som jag aldrig sett alltså, någon på 10 år. Alltså, du biter en sån? Ja, jag hugger till det. Alltså, en brons, blinning är en sort. Ja, det... Men en brons, då dör du. Alltså, en biter av armen. Alltså, det var ju så ja, jag vet inte vart de är nu. De är växthuseffekten. Alltså, det är de. Jag tror att de drar sig vid kor. Ja, kor och hästar. Ja, det gillar de. Det är fist alltså. Jag har sett kanske 2 på gården, men de kan ju dra åt... De kan dra någonstans. Det skulle inte jag säga att du är. Nej, men det är ju en rutin att vi alltid äter kräftor på flotten. Åh, oh, på flotten! Ska du se, det här är ju vattentäta i kameran. Eller? Oh, där kom han! Står error där nu? Nej. Nej, det går. Nej, men bad och bad. Grejen är att i Sörby så har vi Lakendusjön heter det. Det är väldigt, väldigt långgrunt. Mm. Så där går det faktiskt att plaska runt lite i strandkanten. Jag har ju bara sedan april. Du är en liten Winhoff-lärjunge nu. Nej, men... Vad har vi på Winhoff? Winhoff, det är ju hans... Han kallas för Iceman. The Iceman. Det är han som har... Det var konceptet med det här med andningen, hur viktig den är. Han säger att han kan... Han är på Oprah eller vad det var. Han visade... Han var en studie. Han kan säga att han kan bota sjukdomar. Att han är sjuk på andningen. Ja, just det, just det. Styr autonoma nervsystemet. Ja. Men jag tror inte på allt, men han har ju ganska intressanta grejer för verkligen. Sig. Och han har ju tagit andra personer. Tror du de hör oss nu? Ja. Det är inte bara han som har upplevt de här grejerna. Ja, det är city life alltså. Det är sånt man inte hör ut på landet alltså. Så kan det här riktigt. Pulsen, energin från storstaden. Bilarna, avgaserna. Nu är det grönt. 60x.
bussarna. Nej men om det var intressant, de injicerade vad testpersonen då? Ja. Fick någon sån här, inte vi, var inte en gift dödligt såklart, men det var någonting så att de skulle bli sjuka av. Aha. De skulle spy eller någonting. De fick någon sån här bakterie intryckta i sig. Ja. Och alla, man såg de hade munkörs hela tiden. Ja. Och alla andra bara kollapsade och spydde och han bara satt där. Oh, han är besviken tror du det är Montblanc i Kallinga? Ja, i Kallinga. Men plus också att flera av hans lärjungar har ju varit uppe på toppar. Ja. Det finns en duktig naprapat som vi följer på Insta. Ja. Jonas, han kör mycket sådana grejer. Han var ju och badade i isvakarna. Han körde supp på isflaken. Det måste du märka när du gör de här kallduscherna. För det gör jag med. Och jag har ju märkt det nu. Alltså, visst, det är jobbigt när man drar ner den. Ja, men det är ju där det kommer. Nu kan jag stå i 20 sekunder. Nu kan jag stå länge som helst. Ja. Bara du tänker på andningen. Nej, men man vänjer ju kroppen vid det. Ja. Nej, men det... Vi har väl börjat testa lite, experimentera lite då. Det kommer ju från Julian principer också då, med IT:n inför wallboll och på lättare övningar, på rodden, på cykeln. På kardiogrejen. Ja, på kardiogrejen så att inte pulsen blir för hög. Nej. Då går det inte. Men annars kan man känna några goda repetitioner på det. Man känner ju mer att man kan hålla ut längre för att man inte får panik. Just det. Sandbag carrying. Vad gjorde du igår? Du gick 8 minuter eller någonting, sa du? Det var förra onsdagen. Jag får se vad jag ska göra. 8 minuter, ja. Bara håll 50 kilo säcken. Kan det vara en utmaning till våra medlemmar? Det kan absolut vara. Jajamän, bryt inte ryggen nu. Det är ingen bra. Andas genom näsan. Det är en rolig rutin. Du har ju så jävla mycket konstigt över dig. Vad är det konstigaste rutinen du hade? Kan du berätta när du träffade katten och du hade med halva kycklinglådan och sånt? Fan, det var ju en dejt. Det är fan. Ja, det här är konstigt alltså. Men då på den tiden så var jag ju dedikerad bodybuilder. Fitness-snubbe liksom. Jag gick åt helvete. Men jag hade läst om allting, om olika bracketing-metoder för kost. Ja, så att jag hade ju ett ambitiöst kosttillskottsschema före, under och efter passet. Så att, men även efter passet ska jag ju käka mat. Så att varje dag när jag tränade så gick jag till en speciell salladsbar. En kycklingssallad med extra räkor och pasta. Och så käkade jag halva direkt efter träningen. Sen exakt 45 minuter efter det så käkade jag resten. Jag vet inte, det bara stod där alltså. Det är för att du har ju smält upp, då har du smält den liksom första laddningen då. Och då ville du sig inte bättre än att jag och Katta körde en liten biljard då. En dejt var det? Ja, det var faktiskt dejten? Första dejten. Och ja, vi körde några omgångar och 1-2-3 så piper ju klockan liksom. 45. Ja, jag hade ju pumpat innan, vet du. Ja, så att jag satte mig helt enkelt och käka. Men alltså hon fick köra några extra bollar. Vad tror hon tyckte om det? Ja, och sen då skulle vi åka hem till henne. Och då bodde hon hemma hos sina föräldrar. Då frågade hon om de hade några ägg hemma. Så hon ringde till svärmor och frågade: mamma, har vi några ägg? Och det där får jag höra än idag liksom från svärmor, att ja, men jag har ägg hemma, Marcus, det är lugnt. Men man måste känna att du bara, här är dedikerad herre. Ja, dedication. Ja, alltså. Verkligen. Ja, alltså. Ja, händer ingenting på muskelfronten. Sen att du skulle visa sig vara galen, det var ju ett annat om. Nej, men hon har hållit ut ganska länge faktiskt. Ja. Men det är ju en väldigt fin linje mellan galenskap och generalitet. Ja, precis. Väldigt. Det är det jag balanserar. Det är det jag balanserar. Så vänder jag liksom på 1-2-3. Alltså. Det är jag väldigt bra på. Jag, väldigt tråkigt. Om jag bestämmer för träna så gör jag det. Ja. Och jag måste liksom ha att solen står i zenit och regnbågen måste vara dubbel. Det är ibland vissa dagar för att få till detta. Du är mycket mer känslomänniska. Ja, det är det. Jag är bara som en liten jag är som en skör blomma. Nej, men vi kallar det, du är som en liten golden. Är det inte roligt? Då ligger jag bara. Ja. Då vill jag gå hem. Ja, faktiskt. Det, men det där har jag jobbat mer på då, för att bli bättre mentalt. Ja. Så att jag hade ju lite mentala strategier och såna saker. Gick in på toaletten. Blaskade vatten i ansiktet så att jag får liksom ny energi. Mm. Jag tänkte på lite olika power-ord. Sen jag kom ut så att, get it. Ja, men det var lite såna saker. Jag har en väldigt fin spellista. Ah, ja. Jump med det. Ja, Jump kan vara med där, ja. Och jag hade en talisman också som jag gned lite. För att jävlar. Han menar på det här, liksom att har du någon talisman, typ av tecken eller någonting som du gör eller någonting som du gnider,
så kan du ladda den med energin som du hade under det. Så jag, just det, jag tänkte tillbaka på en bra hood och liksom försökte uppleva den känslan. Och sen gick jag ut och bara bröt jag sönder allting. Men din lilla talisman. Vad var det för talisman? Jag säger inte. Det var lite som en pentron. Kan vara kanske något liknande. men det är ju väldigt, väldigt... vad du tänker styr dina handlingar. Oh, herregud. Och dina handlingar blir dina rutiner som blir vanor. Så att allting börjar ju här uppe i knoppen, och det är det som jag tycker är så jäkla intressant. Det är därför jag tycker att du ska fortsätta testa att meditera. Ja. Det är så jävla intressant. Ja. Det är ju rutin jag försöker få in. Alltså, det är spännande med tankar, om man inser vad man tänker. Ja. För jag tänker ju att kan jag bli bättre på att kontrollera tankarna, så styr ju inte de på det sättet att det kan gå så här liksom. Men så nu, i morse när jag kom hit, jag bara, det regnar, man kan säga, skulle det gå? Jag bara, fast bakom det här regnet så är det faktiskt sol. Ja. Så det är bara, jag mår lika bra nu som, det är bara att jag är lite blöt. Jag är ju ingen blöt i min mjukisdress här, kan jag säga. Det kan jag vara. Men det är så spännande, man. Man ser bara månen eller något. Kan man säga så här att vi har besegrat den fysiska världen. Och vi har väl också besegrat den businessvärlden, för att vi driver en väldigt successfull firma. Ja. Men jag har inte riktigt besegrat den emotionella världen. Där är du ganska lång ner. Där har du inget bälte. Där är jag ett bebis. Du har inget bälte där. Jag har inget bälte där. Nej. Inget bälte. Nej, men jag, det är också när man lyssnar på fler och fler så här kloka individer inom träningsvärlden. Så... alla tänker man ska träna mer, effektivare bara. Fast vad är på andra sidan av spektrat? Ja. Det är ju vila. Ja. Och att ja. Kunna återhämta sig. Ja. Om man kan vara bättre på att återhämta sig. Mm. Alltså på riktigt, och inte bara pröja en serie typ. Nej. Hitta grejer som verkligen återhämtar kroppen. Då kan man också ta till sig träningen och träna mer. Det tror jag är stenhårt på. Förr så var det ju liksom att man skulle effektivisera träningen och bli så kort som möjligt. Typ det kortaste är ju en tabata liksom. Ja. Ja, men vi tycker ju träningen är roligast som finns. Ja. Så jag vill inte göra den kort. Nej, helt träna 3 timmar. Jag vill ju göra den effektiv såklart, men jag behöver inte vara kort. Nej, precis. Nej. Hela skillnaden. Ja. Nej, det är ju det roligaste vi har alltså. Det är därför vi driver det med glädje, gemenskap och inspiration. Och regn. Och regn. Men vad fan, det är som min polare, eller som min... Vissa är ju väldigt rädda för regn. Ja, men det är ju bara liksom vatten, det är inte syra som kommer ner här. Vad är du rädd för? Du kommer inte frätas bort. Nej, du bara lite blöt liksom. Ja. Men vad är det man kan säga? Det finns inget dåligt väder. Det finns bara frotté i kläder. Nej. Bra rim. Man kan torka sig direkt med dem liksom. Fan vad sjukt att ni har tagit tystnadsfärjan nu. Ja, bara dra över. Fortsätt i farkosten. Skiter i 4-passet. Jocke tar det. Det är bara Diane. Fan vad sjukt det har varit. Folk har fortsätter på Tyskland-färjan. Ja, men vi har ju varit i Österrike, kört podcast, vi har varit i London. Ja, vart kommer nästa? Jag svingar på utbildningen. Ja, vart är nästa, jag tänker jag? Jag tror ju som sagt att det är till Holland, till Mr. Anning. Anningsgubbe. Det är ju hans högerhand då, så han är ju andra sak också. Det är som en merger mellan Julien och... Här kommer våran foreign Italic. Hello, Umberto! Hey, mamma mia! What you been doing? Oh, I just trained. Yeah, good. It's a good place. Yeah. The best? The best place. Oh, yeah. Best place. Have a good one. You guys.